Hej tid och hjärtligt välkommen till Sundagsskolan av samslagsmöten i år. Han är synder över sin han plejer vara. Ha till bäge? Ja. Här är inte bött. Här är inte bött, bara vi. Här är pura tönt. Tönt. Och vad är vi här och inte bjuder stod i hötterna? Ja, det är så löje. Och vad är det hemma? Det är det corona. Ja. Corona, hur skiltna och ötlo. Ja. Men för dem till corona så ska vi stadigt ha söndagsskola. Yes. Självande. Ja, movit. Och vi hoppas att det är klara hemma till att stämma och nu där vi får synka. Yes. Är du klar med det? Jag är klar. Är Och- du? Är Andrew? klar? Yes. Är du klar? Jag halt jag hörde det kom. Ja. Yes. Han röpte fullkörst. Han röpte fullkörst. Han är vår segra. Satans valde bråde. Myskor ser flutja ma. Jesus är Herre. Och halleluja. Kongarna kongur. Ja, vi när han är. Han röpte fullkörst. Han röpte fullkörst. Han är vår segra. Satans valde bråde, myskor ser flutja ma, Jesus är Herre. Och halleluja, kongarna kongur, ja, vi när han är. Jesus är Herre, Jesus är Herre, Jesus är Herre, Jesus är Herre, Jesus är Herre. Jesus är Herre, i min liv okkara. Han röpte fullkörst, han är vår segra. Satans valde bråde, myskor ser flutja ma. Jesus är Herre, och halleluja. Kongarna kongur, ja, vi när han är. Oha, ja. Ja. Att det var en god början. Han har en god början. Fantastiskt. Så för att synja goder mättor. Gode mentor, gode mentor, jeg vet at gode mentor, han løser bånd og fengar fruhjerte. Gode mentor, jeg vet at gode mentor, han løser bånd og fengar fruhjerte. Til deg må høyra, til land og genga, til blind og få sjån. Til deg må høyra, til land og genga, til blind og få sjån. Gode mentor, jeg vet at gode mentor, han løser bånd og fengar fruhjerte. Det er godt å vite at God, han er mentor. Det er ordentlig godt. Og er det vi for å høre til jentene i jentekornen som ganger i forskola og første flasje. Her kommer jeg synge en sang for dere. Men åren til, så kommer Heine å be sammen med dere. Ja. Vi går händerna samman och blunda. Gå gode himmelskjær, vi kommer framfor til, og vi takker deg for det, at som vi da sunnet, at du er mentor, Takk for det, at du er mentor til at frelsa saler. Takk herre for det, at du er mentor, at gjøre det og mulig her. Takk for det, at du røpte fullgjørst, Jesus, ta i to av krossen, døye for okkara synder, og du vann sier av deg gjennom. Herre, takk for at vi har tryggva til, har vi av et liv oppe i himmelen. Takk for at du tok alle okkara synder av til, og at vi har tryggva til, Herre, eier et av et liv i himmelen sammen med her.
Takk for alle de bøtten og voksne som har synget sammen med oss i dag. Vi er tjatt hjemme og passer vel på deg, og velsignet deg hjemme og gjør ombå i her. Takk for, Herre, at vi har en mulighet håast at til korona, at vi kunne ha sundagsskola, og i døgnen sjånvarspe og termiler som sendte det ut her. Velsignet den sundagsskola framvis, og i tøyne navnet. Amen. Takk for det, Jentekor og Aloe, at det sunke gengi av livsens ved for Jakob. Nå får vi et atra sinja, og nå får det så gå opp. Vi får sinja I go to the rock. Oppa standa og gjøre tegn til, og sinja urda vel vi hjemme. I go to the rock. I go to the rock of my salvation. I go to the stone that the builders rejected. I go to the mountain, and the mountain stands by me. Where around me is sinking sand, on Christ and solid rock I stand. When I need a shelter, when I need a friend, I go to the rock. Yes! I go to the rock of my salvation. I go to the stone that the builders rejected. I go to the mountain, and the mountain stands by me. Where all around me is sinking sand, on Christ the solid rock I stand. When I need a shelter, when I need a friend, I go to the rock. Yes. Helt jeg var sånn jeg vinner at jeg vet ikke hva jeg skal være. Slutt av regnet. Fullstendig, altså. Helt du der. Helt onker andre her og hykker som eisen jo kanskje onker vinner. Jeg håper da. Ja. Ja, det håper vi. Vi håper alt for at det var nekka gå vinner, men den beste vinneren, og han sier om han er tjadder i rommet litt, til Jesus. Han er alltid vi og alltid. Det er godt av vite. Ja. Det er godt å vite. Ordentlig godt. Skal vi faktisk få helse på disse forskjellige? Ja, kom. Helt du anker i Sore? Hei til det Sore! Soringar, det greier? Ja. Hørte du det? Ja, i alt da. Det er så hermalt til Sore. Ja. Så er det Norge. Ja. Skal du helse på deg i Norge? Her Norge. Klaksingene. Nå, jeg vet ikke. Jeg vet ikke hjemme. Jo, kom her. Ja, ok. Han gjør vi. Ja. Er vi? Kan du det er Norge? Hei! Og alle er stande? Ja, Sante, Nøs, Estanfyre. Estrødne, Og bare fukle. Kan dere fukle? Ja, hva er det? kanskje. Svøyne. Hei til Ja. øks. Alt sammen. Yes, Alt sammen. hei. Stor og små. Det er så deilig at det er vi gjør kom. Ordentlig deilig. Men vi har syntes at jeg synes at øktast ikke er vidt her. Ja. Yes. Ta lov å sitte nere hvis man vil.
bæði stór og små. Menga fyrra slått en ute, men god han vært han tjån. Moses var rattor, han kunde jeg tala, god og lova en styrke jeg faen. Peter var rattor, ta han steg ut av vattnet, men god var hålen tjån. Så det var øtta styrke i vinter, ber ikke motvallen nere til god. I styrke og hjelpe der og halde der oppe, vi må ned rett for sin sånt. Are Von Bjørst for å fortelle dere en søve, så får jeg synge tøyna dård til å freie. Von Bjørst har fortelle dere en søv. Gjør så vel, Von Bjørst. Takk for det. Døylig jeg kunne fortelle dere en søv. Vi får høre en søv ur Bibelen. Og kanskje onker kjenner henne. Og kanskje onker hører henne for første fer, men hun ordentlig god. Og øyne fer, så var det en ryker med oss. Han åtte nekv seier, nekv neit, og han var bønde. Og han åtte alt det som han kunne ønske seg. Og han åtte en stor og vøker hus, og ja, det var ordentlig godt til honom. Men det bästa som han åtte, det var två skiner. Han åtte två drønger, og det var han så rævlig god vi. Elskar han fram om allt. Det var det bästa som han åtte. Men en dag så husker han yngre sonen. Han husker jeg halt for gjør på oss annet. Finne på oss annet. Pappa og jo så noen penger. Han har alle lastet penger som man kan huske seg. Og jeg vet at pappa dør, så skal jeg få heltene og bort med for henne heltene. Så jeg får be pappa gjøre meg mine penger bare nå. Så han følger pappa sin, og så sier han til pappa, kan jeg få mine penger nå på en av det? Så jeg bare færangstene, lengt vekk av færast, og hugga meg for alle pengene. Og pappen, han var ikke særlig glævord, han var også kjett, han får røyme, og så ville jeg ha alle pengene visst. Men i søvn i Bibelen stendte det at pappen gav noen helten av pengene som han åtte, som han skulle få. Og halde det pappa var glævord? Nei, han var ikke glævord. Han var ordentlig kjettor, ja, til han fører sted. Men
sonen, han var glädjor. Jo, jag finner inte ordentligt några pengar. Han visste inte kvärt han skulle få bruka det till. Allt möjligt. Så nog så kött så får han att packa allt det som han åtte, alla taskerna och alla pengarna som han finner. Kordet du på esle och så får han av det. Och han rejer sin esel och Jack flördier. Jack lunch längt väck hemifrån. Ja, till ändans så kom han till en boy. En stora boy. Och han får in han också jag kan köpa allt det som jag vill. Så han får in och köpte sig en läcker hus hos den boyn. Han är så jävla några pengar. Så han köpte hus. Och så får han halta några stora varslar. Han köpte en nekva mat och nekbom. Allt möjligt läckert. Han hade en stora varslar och han fick nekva viner. Ödla så det han hade så varslarna. Så de också säger, wow, hur är det där? Så de kom och skuntar sig att komma till vidlösa varslarna. Och de älskar jag vara där. Det var så gott att vara. Och så varslarna samma visen här. Det har åtte så mycket gott. Hetta Jack Lunche. Han är nekva varsler och han huckar sig ordentligt nekv. Men så en dagen Onge pengar efter. Onge pengar. Och nu kunde han köpa varsler. Han kunde inte köpa till några unga pengar. Och faktiskt, vinnarna som hade varit till tjån och alltid varit till honom, de rumt och de tumt och ske. Unga varsler. Unga pengar. Onge läckert. Hej! Tumt släcka värre. Det är rumt då. Det enda ut han satt ensamma där. Han miste huset. Och han satt där vid onko pengar och onko mat. Och inte arbete som kunde tjäna sig pengar. Han var ordentligt kätt. Men så var det en annan bönde. Så var det en annan bönde som var där. Och han säger vi igen, du kan godt komme arbeid til meg arbeid. Jeg har noen gruser, hvis du tar imot, så kan du ansette imot. Ansette gruser, kan du si han. Ja, jeg må også arbeid. Så han får ansette gruser, og med han sett her til gruser, så rumplet det bort, han var så svenker. Han var så svenk och ständigt att han munkade efter mäten och som grusan är ut då. Till sin dvämmeligt. Du tar äta sorts vikorskräll och forskjell sorts där. Det är alltid grus här läckors med vid. Människa alltid inte det läckorst. Men han var så svenk att han munkade efter tog. Och så inte jag menar sätter också igen. Nej, nu tog mig mer. Tog mig äta den där vämliga mäten. Att tjänarna som arbetar för pappa men tar få näck läxor med den är. Är för att be pappa om jag ska släppa arbeta till honom som en tjänare. Ja, det är för jag göra. Så han får höjmator. Han har inte packat ner och inte är unga pengar. Han får akkurat som han är. För han gänger till hem. Länka vi till pappas son. Och kvönt det så är han drongren för oss det. Här höjma som pappen var. Där var han för uppa tätje. Och så är han hukt vid massan. Och kvönt det hukt igen. Och han sa ånkans son kom att. Han var så kättor pappen. Han långtist efter honom. Och nu är han åter för uppa här. Tätje hitja öppna vindet. Hukt igen. Vad är det där? Ja! Att det ser ut som att det är sonen som är. Och han får skunda sig ner i trapporna. Och han får ränna till mot honom. Det ständer på Bibeln. Han får ränna och han klämmer i sonen som ser. Och han också är slett inte om han luktar ytla. Han var gravskiten. Han var så glad för att jag såg natt. Men sonen, han datt ner i knöjene och säger, pappa,
Gå kan jeg bare slippe arbeid til her, som en tjenere, arbeid for til, så kan jeg få ete og så rett. Men pappen, vet at han gjør det. Han sier ikke han kunne slippe arbeid. Han sier vi tjenere til seg, ferdig etter du bästa kolven och du flottaste godrungen och han ska få allt det bästa i sin sonen som var blivit väck men nu var han kommit höjmat och som pappa var glad över detta var bästa dagen och de hade stora våstlor här och de var så glada tog att han dronken som har blivit väck var kommit att och till det som var det bästa. Och hända sövan, hon ändar här. Och hon ständer i Bibeln, så man kan läsa nu i Bibeln, och i Lukas kapitel 15. Och vita vilka sövan kan lära oss. Jag har spurt 2 bötten här. Vad haltar det sövan? Kan uppfå sant? Sövan som vi har hört. Vad kan hon lära oss? Vad lära oss? Alltså medvaren som vi är. Pappen. Vet att det var han är mynd av? God, ja. Han är mynd av god. Du är god. Hvis du vet också, nu var det också Anna, jag tog ju mycket ganska sunt och skulle inte möta. Men god han inte vi skulle vara här. Akkurat som pappen yngste att dronker skulle vara 1 år. Men han får steg. Ofta gör vi också vid skolan. Vi aktar inte mamma eller pappa. Eller vi gjør bare for 3 eller akkurat. Så likevel, da vi så kom at til god, så kører god og ikke vekk. Nei. Hikk Emma og Victor. God. God sier, kom oppstått. God sier, kom at til min. Jeg her, og jeg elsker det, og jeg vil at jeg skulle alltid være til meg. Og det er det som God vil, at vi skulle være til honom. Men oansett hva vi gjør, så er God alltid den samme, og han vil alltid elske oss. Ja. Von Bjørs, tusen takk for så gode søvna. Om han borste vil seg sånn. Men jeg hadde vel kjønt til å reise oss opp nå, kanskje? Halda dit? Ja, alvorlig. Ja. Stretch oss, jeg synder. Oppa standa, og synder jeg vil være vite. Ja. Yes. Ta mamma Jetek. Det var man. Ja, ta mamma. Er du klar? Opp i armen nå. Yes. Jeg vil være en vite, jeg vil spreie ljós. Jeg vil være en vite, tja ørona setta ut kors. Jesus lever og han møy, av veien boi som kattlar skjøy. Jeg vil spreie ut ljós i kveld vel, og æra frelsar av mot. Jeg vil være en vite. Jeg vil være en vite, jeg vil spreie ljós. Jeg vil være en vite, tja ørona setta ut kors. Jesus lever og han møy, av veien viser kattlar skjøy. Jeg vil spreie ut ljós i kveld vel, og æra frelsar av mot. Frelsaren vår, ned som du ba, vi tar tjena og æra til. Som dine bønn vilja vi til, sammen bordar gjøre ditt navn. Jeg vil være en vite, jeg vil spreie ljós. Jeg vil være en vite, Jesus lever og han møy, av veien viser
Vi vera standande. Ja. Uppa tindar gegnum dalar. Yes. Uppa tindar gegnum dalar, uppa tindar gegnum dalar, uppa tindar gegnum dalar. Ville fylgja Herr Jesus leier meg. Han har vi visst. Vil færa herra Leier, vil færa herra leier, vil fylgja Herr Jesus leier meg. Vil færa herra leier, vil færa herra leier, vil fylgja Herr Jesus leier meg. Arva kjæft! Uppa tindar gegnum dalar, uppa tindar gegnum dalar, uppa tindar gegnum dalar. Ville fylgja Herr Jesus leier meg. Vil færa herra leier, vil færa herra leier, vil fylgja Herr Jesus leier meg. Vil færa herra leier, vil færa herra leier, vil fylgja Herr Jesus leier meg. Fikk svakna fram nu? alvorlig. Det var godt. Oj, det är gott. Jag behöver inte köpa en trend. Nei. Helt jo ikke. Ja. Jeg halde at Arvi for at høyre til eldre gentnar i Kornon Aloe synge en sang for jokken. Så får vi at synge ena træt. Ja. Jesus er bestvinner badnana. Han doa öll. Ja, det är så goer. Ja. Nu må det stämma i. Ordla hørst. Jesus bestvinner badnana. Jesus bestvinner badnana. Allt og han tja meg, aldri fer han fra meg. Jesus bestvinner badnana. Arva kjæt. Jesus bestvinner badnana. Jesus bestvinner badnana. Allt og han tja meg, aldri fer han fra meg. Jesus bestvinner badnana. Og nu får jeg vite at høyre at her eldre gentene, altså her som genga i øron og tria og fjøra flotja, synja alt tid gjerra for stor eller små. Nu kommer at her, ja, her gentene er synja tan sanjen for jokken. Gjør så vel. Alltid gera fyrir stór ella smá. Jesus ser. Alltid
faktiskt kommet till ändan nästan söndagsskolan. Långa. Det var den. Som tog en gång kött. Allt för kött. Hon flyger av det. Ja. Halda kärsen till, ja? Ja, jag visste att det var samt. Ja. Nästa år Ja. så hoppas vi att vi sådär ordentligt, ja? Oj, höllne och hals. Och i höllen i halsen. Yes. Ta mot alltid i Sore och Klaxvik, alla möjligheter komma till havnar. Och här för det här var det ordentligt gott och stottligt och synja nekva goa sanger om Jesus och om Gud och höra akkurat goa söva. Så jag hoppas att hit sätta kryss i kalendern till nästa år. Du tar för att vanande attra vi höll här som vi kunde ha goa söndagsskola samman. Och till Estra att ni har ångan med kyllning för att jag kommer att havna tandagen. Nämligen. Så vi tar det tunnel. tunnel? Då kommer det bara köra att havna mega kött. Ja. Läckert. Så det blir spännande. Men tusen tack för det att det var i söndagsskola idag, samma vi Jakob. Det var ordentligt dejligt. Jag ser inte löje på hemma. Ja. Men ordentligt dejligt. Och kanske till onkelbad som släcker över söndagsskola för. Tänk om kanske finna akkurat sted här som söndagsskola är, här som det är byggva. Tatt vi, som det kommer färra. Ordentligt gott. Ja. Men om vi gör oss här så för att Jesus kom in. Ja.